frågor, svar, indirekt tal och lite grammatik. Vi tränade på att ställa frågor till varandra och svara. Vi tränade också på indirekt tal. Först frågade en elev sin kompis. Kompisen svarade. Till sist sa eleven vad kompisen svarade. Så, en elev i klassen ställer en fråga till sin kompis. Kompisen. Kompisen svarade eleven. Och eleven berättade vad kompisen sa. Vad kompisen svarade. Här blir det indirekt tal. Här är det direkt tal. Direkt tal. Indirekt tal. Är du gift? Nej, jag är ogift. Jakob sa att han är ogift. Har du familj? Jag har familj. Josef sa att han har familj. Vilket språk talar du? Jag pratar kurdiska, arabiska och svenska. Jihan sa att hon pratar kurdiska, arabiska och svenska. Indirekt tal. Direkt tal. Och här har vi bisats. Bisatsinledare, subjekt och verb. Bisatsinledare, subjekt och verb. Bisatsinledare, subjekt och verb. Vad jobbade du som i ditt hemland? Jag jobbade inte i mitt hemland. Jag var hemmafru. Susan sa att hon inte jobbade i sitt hemland. Hon var hemmafru. Här kan man se att ordet inte, satsadverbialet inte, kommer efter verbet i en huvudsats. Och här ser vi att inte kommer före verbet i en bisats. Här är bisatsinledaren. Hur länge har du varit i Sverige? Jag har varit i Sverige i 8 månader. Junella sa att hon har varit i Sverige i 8 månader. Här har vi ett tidsuttryck som svarar på frågan hur länge. Då har vi prepositionen i och sen tiden. Vi har direkt tal, frågor och svar. Indirekt tal, man berättar vad en annan person sa. Direkt tal, frågor och svar och indirekt tal. Och vi har bisatser i det indirekta talet. Den börjar med att. Sen kommer subjekt och satsadverbial och sen verb. Att, subjekt, första verb, andra verb. Vad gör du på fritiden? På fritiden läser jag romaner. Monica sa att hon läser romaner på fritiden.
Var i Eskilstuna bor du? Jag bor på Tornegatan. Ayat sa att hon bor på Tornegatan. Hur gammal är du? Jag är 25 år gammal. Esmail sa att han är 25 år gammal. Här ser vi att när man börjar med tid på fritiden så kommer verbet efter och sen subjekt. Vi har direkt tal, frågor och svar. Och vi har indirekt tal. Man berättar vad en annan person har sagt. Och här har vi också bisats, en att-bisats, sen subjekt och verb. Att, subjekt och verb. Att, subjekt och verb. Vad ska du göra nästa år? Nästa år ska jag resa till Paris. Bushra sa att hon ska resa till Paris nästa år. Har du barn? Ja, jag har 3 barn. Taha sa att han har 3 barn. Vad har du för telefonnummer? Eller vad är ditt telefonnummer? Mitt telefonnummer är 074-66-1111. Fatou sa att hennes telefonnummer är 074-666-1111. Vi har direkttal, frågor och svar. Och vi har indirekt tal. Och vi har alla bisatser som börjar med att. Det har vi i alla meningarna med indirekt tal. Och bisatsen börjar med bisatsinledare, subjekt, första verb, andra verb. Bisatsinledare, att, subjekt, verb. Att, subjekt, subjekt, hela det här, hennes telefonnummer är subjekt och verb. Var bor du i Eskilstuna? Jag bor på Årbygatan. Wael sa att han bor på Årbygatan. Har du familj? Ja, jag är gift och har 6 barn. 4 pojkar och 2 flickor. Majid sa att han är gift och har 6 barn. 4 pojkar och 2 flickor. Vi har direkt tal, frågor och svar och indirekt tal när någon berättar vad en annan person har sagt. Och vi har bisatserna. Och i en bisats så börjar bisatsen med bisatsinledare, subjekt och verb. Bisatsinledare, subjekt och verb. Hur bor du i Sverige? Jag bor i lägenhet i Torshälla. Nadine sa att hon bor i lägenhet i Torshälla. Vad jobbade du som i ditt hemland? Jag jobbade som matematiklärare i Polen. Eva sa att hon jobbade som matematiklärare i Polen. Vad heter du? Jag heter Anita. Anita sa att hon heter Anita. Vi har direkt tal, fråga och svar. Frågor och svar. Och vi har indirekt tal. När någon säger vad en annan person har sagt. Och vi har också bisatserna som börjar med bisatsinledaren att. Så
subjekt och verb. Att, subjekt och verb. Att, subjekt och verb.